something nice, you're at the right place. New chain. Jag heter Åke Johansson och driver ett företag i norra Bohuslän som heter Kranman AB. Vi har tillverkat tillbehör till fyrhjulingar och små maskiner i 10 år. Vi visade vår första griplastare här på Elmia för exakt 10 år sedan. Så det är lite 10-årsjubileum för oss här på Elmia. Och i år har vi tagit fram en, i samarbete med ett fint företag, en processor som vi... som man kan sätta på en ATV-vagn och även mindre vagnar i allmänhet. Men först och främst är det tänkt en ATV-vagn. Och det är en processor som du får fälla skogen manuellt med motorsåg. Sen vinschar du eller så tar du med kranen och lyfter in stockarna i processoraggregatet. Och sen styr du det ifrån förarplatsen på fyrhjulingen. Matningen på aggregatet när du matar in stocken i aggregatet, den sköts automatiskt. Du håller på en knapp så fortsätter den att mata tills du släpper knappen. Kapning är också bara knappstyrd. Det finns förvarning på längdmätning så han stannar automatiskt på förinställt förvarning på längd. Det känns som att det är många besökare. Vi vet att det är 4000 bilar på parkeringen, vilket är väldigt mycket. Vi vet att det är 60-70 bussar på parkeringen, vilket också är väldigt mycket. Sen vad gäller mässan då så är det ju det är två tydliga trender som vi ser. Och det ena handlar om vedhantering, att ved och vedmaskiner har liksom skalats upp. Alltså det är inte bara maskiner, det är inte bara vedhantering för den egna förbrukningen så att säga, utan men det finns även mycket vedmaskiner för professionell produktion av ved att sälja helt enkelt. Att det har blivit business på det viset. Ja, jag har gått runt över halva mässan vid det här laget och det är lite väl mycket folk, men väldigt trevligt. Jo, den är jättekul. Det är något som man måste åka på varje år. Mycket att titta på. Jag har hittat en sån här för 15 kronor. Marie Wittberg är jag som ni hörde och jag jobbar som politisk sakkunnig på Landsbygdsdepartementet. Jag tänkte berätta lite grann om dels grann vad som händer i maktens korridorer och kanske lite grann bakgrundssnack kring hur man jobbar i departementet och lite grann hur man kan vara med och påverka också och hur en politisk process ser ut. Det kan vara sånt som kan vara nyttigt att ha med sig. Sen tänkte jag berätta lite om vad som är på gång just nu och lite grann kring skogen i EU och skogen i världen.